Alltså det här kommer bli så jävla roligt. Oh my god! Jag tror det kommer att dra. Oh my god, vad kul att se era intro. Vi ska kolla på... Vi ska... Oh my god! Okej, okay, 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 okay. Hej! Oh my god! Brother, hej! Oh my god! Snälla, snälla, för guds skull! Ja, men hej och välkomna ska det vara till Big Brother. Igår hade vi en sprakande premiär. Och nu vet ni inte om det här underbara sociala... Premiären alltså. Tio deltagare efter att in i min... Och vara kvar där i 100 dagar. Yes! Vi måste utvärdera hela det här första dygnet. Vi ska prata med vår psykolog Katarina om vad hon tycker om gruppen som har bildats. Och sen vill vi ju så gärna flytta in till de här nya bästa kompisarna som bor ute i husbilen. Verkligen. Ja, men så gulliga de där. Jag är så glad att vi var igång. Hörrni tjejer, vad tycker ni om den här första dygnet får vi väl ändå säga. Ja, men alltså det känns ju, för det första bara känns det otroligt att vi är igång överhuvudtaget. Jag var inte ens med, men jag hade gå så. Jag var ju ändå någonstans den sista de fick se in the flesh innan de gick in i huset. Jag hoppas att det ändå var till deras tillfredsställelse någonstans att de har bra energi. Ja. Om inte annat så har vi dig att skylla om. Jag vet inte. Nej, men det känns ju svinkul liksom. Ja. Stämning och så. Vad tycker du, Kosti? Jo, men jag tyckte det kändes superkul. Jag tyckte de alla hade sån himla, vad ska man säga, bra, de kompletterar varandra så bra. Från direkten. Typ. Ja. Jag tror det kommer bli svinkul att se den här gruppen. Ja. Så olika allihopa också. Ja. Jag tänker att vi ska börja med att checka på hur det såg ut igår. Men snälla för guds skull, var tysta. Förstår du på tv så att folk kollar på oss? Förstår du det? Louis. Ja, men här fanns andning. Drakskorna! Hej! Hello! Kram! Vad du heter? Nardos. Nardos. Men ni kan kalla mig för Bardos. Bardos! Vi vill få ut en sköna. Var alltid Bardos. Så kalla mig för Bardos. Ja, ja. Bardos. Alter ego där. Alltså jag är så trött på det från förra säsongen. På alter ego, ja. Alter ego. Det är nu jag kommer. Oh my god, det är jag. Hon är skånsk! Jag hörde det! Hej Emelie, jag heter Joel! Steffi! Steffi! Alltså så jävla söt! Oh my god! Hej! Åh men gud, hej! Vem är Kristina? Vad fan är jag? Jag är redan full. Alla de här. Ja, precis. Nej, men det där är inte ens min känning. Du pratar så här. Precis. Snälla, kan du prova stockholmska? Åh, gud. Jag är så bra på stockholmska. Du var på riktigt asbra. Ja, jag vet. Nej, gör det. Ja, ja, ju. Ålder, namn, eller stad? Jag har flyttat jättemycket, så det beror på. Alltså jag dog här. Karlskoga. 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 Alltså jag skrattar igen. Grattis mamma! Ja, vad har vi att säga om det här band av härligheter som har rullat fram oss? Vad tycker du? Ja, jag älskar det. Jag älskar hela den här när de går in och ska försöka liksom, hur ska jag gå in? Ska jag lite in? Hälften är verkligen iskalla. Andra hälften kan typ inte bli förtjänande. Men en grej som jag tänkte på, det var ju att en specifik deltagare, Judith, plockade fram dammsugaren efter bara några typ ett par minuter. Ja, oh my god, jag skrattar ihjäl. Wow! Wow! Jo, det är
bara våta. Det här är bra. Det är bra sug. Alltså kolla golvet där, kolla nu. Det var bra knappt. Det var bra knappt. Ja, vad säger du? Du kan inte dölja att hon är pedant. Nej, det förvånar mig noll att det första hon gör är att plocka fram dammsugan. Hon är så himla pedant, så jag tror inte ens hon gjorde det med flit. Hon var nog bara såhär. Ja. Är du pedant? Du träffade ju Judit då. Ja, det är hennes hemma. Jag älskar inte dig. Fick du den här viben av henne med pedant? Ja, redan när du alltså, hon var så pedant när jag hälsade på henne. Så jag var tvungen att typ peta på saker för att störa henne. Jag delade också på att jag ställde min kaffekopp i vasken utan att skölja av den. Du är en sån. Du är en sån. Spännande. Jag vill kika på hur det ska bli att det var hemma hos Judit. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Det är det som är det? Den har växt. Har du målat det här? Ja. Jaha. Oh my god. Oh my god, vad sjukt att du får se. På en speciell nivå att det får liksom inte damm heller. Ja, men det kan ju känna mig för det. Hur kort som helst. Nej. Så. Jag måste inte bli misslok, så du ska ju inte knäcka väl eller någonting. Du ska bo i ett hus. Jag tror att hon kommer sprida massa glädje. Oh. Ställer något fel på hyllorna. Oh my god. Oh my god. Jag tror hon. Vad fint hon bor. Va? Är hon rätt kvinna på rätt plats att flytta in i byggbade huset med den här? Ja. Ändå. Ja. Absolut. Hon är redo. Vi pratar mycket om att Big Brother är ett socialt experiment och vad som händer med människor och grupper och sånt. Och därför är jag otroligt glad att vi nu ska få ta kontakt med Katarina Billman som är psykolog och jobbar mycket som gruppcoach. Billman, detta minns jag. Superspännande att vi ställer alla våra frågor. Hej Katarina, hur mår du? Känner du henne? Hej. Jo tack, jag mår alldeles utmärkt idag. Vad härligt att höra. Katarina, du har ju faktiskt själv varit med i en reality och vi snackar ju Robinson som deltagare. Hur var det för dig? Ja, det var en, kan jag säga, en av de största utmaningar i mitt liv, men också en fantastisk upplevelse som jag tänker på nästan varje vecka. Om vi börjar med, liksom, vad är det vanligaste när man bildar en grupp? Vad är det vanligaste som händer när en grupp sätts ihop? Ja, när en grupp träffas för första gången så handlar det väldigt mycket om det är din mamma. Sig själv. Och sina egna funderingar kring, kommer jag passa in i den här gruppen? Vill jag vara i den här gruppen? Katarina Billman. Kommer jag bli accepterad i den här gruppen? Så frågeställningarna som man har handlar väldigt mycket om tillhörighet. Kunde du känna igen det även hos våra deltagare under premiären igår? Ja, jag lade märke till att Ove Leonardo kom in i rummet direkt och var väldigt glada och tacksamma att de inte var ensamma där. Ja. Och de fann ju varandra direkt. Och började utforska rummet eller huset som de kom i. Och det som var väldigt intressant var att det första de gick in i, det var sovrummet. Hittade ett sovrum och sen så gick de in och hittade köket där det fanns saker att äta och dricka. Och det här är ju ganska typiskt, det hände också i Robinson, att när man är i en väldigt obekant miljö där man vet att man kommer behöva leva och bo, så söker man först rätt på var man kan sova och sen vad man kan äta. Det är liksom grundläggande tryggheten. När de hade utforskat var de befann sig så började de leka. Ja. De hade
tur för att vara båda lekfulla personer, så de fann ju varandra utifrån likheten och leken. Så de fick ju en väldigt stark gemenskap genom den här leken. Ja. Men vad hände då med, för de var ju tre personer i huset för det här läget. Vad hände med Louis som inte var med i den här leken? Ja. Alltså Louis kom ju in när de redan hade börjat leka. Mm. Så de hade ju börjat sortera. Och skrämde honom, han blev ju inte skrämd. Och han placerades ju sen vid den här bardisken och de fortsatte liksom leken och han var lite lämnad utanför. Nej. Och det är också lite typiskt att man blir så trygg av att man har hittat en person som man kan relatera till och man håller sig kvar kring den här lilla grupperingen. Och de glömde nästan lite bort honom. Ja, förlåt, han satt där för sig själv. Han hanterade det ganska bra. Vad tänkte du på mer? Ja, så länge de bara var tre stycken eller när det kom in fler. Ja, men jag tänker vi hade lite kollat på Joel och hans lite relationerna han skapade i huset och sånt. Han var den som först tog kroppskontakt med människor som var att första gången bara stryka med honom. Han pratade både med alla i grupp och försökte få alla i gruppen att involvera kring gamla folk var de kom ifrån och så vidare. Så jag såg honom som en väldigt tydlig relationsmänniska. Ja, tack Katarina. Det är ganska känsligt. Ja. Ja, det är spännande. De har ju 100 dagar på sig att lära känna varandra och utveckla som grupp och sånt. Vi är jätteglada att vi fick passa med dig, Katarina. Tro mig, det kommer att höra av oss igen under säsongen. Vi behöver mer hjälp och guiding i det här experimentet. Tack så mycket för nu. Vi hörs. Vad söt hon var. Vad söt. Puss Katarina. Puss Katarina. Åh, vad söt. Hej på dig. Hej du, vad tänker du om allting som Katarina sa? Precis? Jag tänkte jättemycket om hon sa. Jag tänkte det på det första hon sa med att när man går dålig. In i grupp att man bara tänker på sig själv. Det är så otroligt sant. Ni vet när man går in på en fest och så hälsar man. Ja. Det enda jag hörde i mitt eget huvud är Kirsty. Nej. Det var Mattias allihopa. Mm. Sen har jag ingen aning om så att addera 54 kameror till det. Mm. Och du vill göra ditt bästa intryck. Alltså det... mm. Men hörni, nu ska vi faktiskt ta en liten kort paus och när vi kommer tillbaka så ska vi försöka få in Arbos i vikten och snicka lite med henne om det senaste dygnet. I saw that. Ska jag gå in nu? Nej. Jag vill varmt välkomna tillbaka ska ni vara till Big Brother. Vi är igång med ny säsong. Nytt för den här terminen det är ju att vi finns här. Nardos i bikten. För er från studion måndag till torsdag. Urkul tycker jag. Ja, och tack ska jag också säga till er där hemma för de fina orden från gårdagens premiär. Vilket mottagande. Ja men verkligen. Det var ju jag vill inte se mig själv. Fina grejer på sociala medier. Både i det här andra avsnittet. Jo, det kändes ändå som att vi var efter det. Eller hur? Absolut, nu är vi ju här är andra avsnitt. Jaha, var inte bikten. De har spelat in detta ju. Detta var dag två. Vänta. Just det. Och vi har då faktiskt Rasmus bland annat som skrev då förbud mot pakter som det ska vara bra där TV4. Det här är ju nytt för den här säsongen. För fick man absolut pakta i början och sen absolut inte pakta. Så det var lite fram och tillbaka där. Nu har Big Brother lyssnat på er där hemma. Ni säger att vi inte har några pakter. Ja. Liars. Liars. Sen hoppas vi också att ni har kikat er in i Big Brother-världen. Det kommer man via sin Simon eller TV4. Vad fan ska jag säga bikten nu? Finns det godis till er alltså? Men, du har varit i bikten och pratat med Malin och Arantxa. Då kan man gå in där så kan man scrolla i flödet, se de senaste händelserna. Alltså hänga med på omröstningar, läsa deltagarna. Men alltså det finns mycket att ta. Så kika in i vår lilla Big Brother-värld om inte redan. Oh my god! Och så här är det ju, igår så kickade vi igång säsongens allra första uppdrag. Det innefattade ekorrhjul och knäpp. De massa klippande. Oh, nice, ska vi titta på. de hatade mig. Säsongens första uppdrag kommer att komma till er redan ikväll. Där var jag på dass. Och det kommer att ha att göra med det där jättestora ekorrhjulet ni har sett på utgången. Jag saknar inte den. Så väntar en fin, men en sån hemlig, är det fint men hemlig. Ja, Joel! Ni kommer också behöva utrustning för uppdraget. Den finns redan nu i uppdragsrummet, så dit kan ni kila och titta efter den. Den ska ni ha på er när ni kryper i hjulet. Yes. Här var jag, alltså stup. Oj, vad snygg. Alltså, jag kommer att ta upp någonting. Oj, rätt nivå! Vad fan är jag? När som helst på dygnet så kan skärmen i vardagsrummet gå igång. Där dyker namnet upp Mina den som ska hålla igång Steffi. Hjulet.
Ja. Hinner man inte till hjulet under tiden namnet syns på skärmen och larmet låter i huset? Jag ser dum ut, va? Chansen att hålla igång hjulet. Nardo. Nardo! Nej, det är en låt. Den här kan vi göra, vet du det? Åh! Oh. Sitter här i husbilen. Det var så mycket. Jag spelade in första milen. Det är alltså jag donade den på fel håll. Det här ska jag tänka bli knäskigt. Alltså fatta bort det. Vart ska jag? Alltså det är så roligt. Holy water! Holy water! Det är shit! Yes! Nej, alltså drick den. Ja, ja, ja. Ja! Ja! Han har en sån här penis nu. Ja! Och Kattis! Kattis! Alltså det är skitont, jag kommer ha så ont. Du måste ha en rullning. Jag vet, men hur? Ja, men... Killar, ni hjälper inte ens, alltså fy fan. Det är inte ens på. Vi kramar väl. Ja visst, de visste vi att jag var så gullig är du. Första kvällen. Nej, du har den bak och fram. Det är bäst när man ser det. Säg vad! Säg vad! Hjälp mig då! Du låter så jättelång ut. Ja, jag ser svinlång ut. What the fuck? Du ser jättelång ut. Snyggt. Jävlar. Ja, jävlar. Vad du hade typ en annan röst, Simon. Alltså, det här var dag ett, vänner. Alltså. Titta vad sola vi är nu. Du är din pyjama. Får ni inte freeze också nu? Ja, det var fett jobbigt. Ljudet reglar. Det är så kul att se vuxna människor när ni är på det. Freeze. Jag tror inte ens att han har stått gjort det helt varmt runt. Det kom ju då. Det är klart. Men hon hade väl också verkligen. Låt mig inte komma in först. Ja, det var det. Du måste till bikten. Hon hade inte spelat upp det riktigt. Så kul. Det är roligt det här tycker jag. Jag funderar på om vi ska försöka se om vi kan locka in Nardos i bikten. Du måste till bikten, Nardos. I hemlighet, prata lite med. Nardos, du ska gå in. Hej Nardos, det här är Malin. Hej Malin. Hej, hur är läget? Det är bra, själv. Jo men det är bra, jag ska inte skrämma dig. Jag vill bara kika in och se lite hur du har det. Jag är så himla nyfiken och så är det så nytt alltihop och så. Mm. Hur mår du? Jag mår jättebra, jag är jätteroligt. Har du det? Vad kul att höra, vad glad jag blir. Jag underhåller mig med de bästa där inne. Vilka är det då? Men just nu klickar jag faktiskt jättebra med Judit, Joel... Emily, Louis. Det är inte lätt. Alltså, jag älskar Simon. Alltså, han får mig att garva. Men du, jag blir så himla glad att du kommer upp i dag. Och vet du, Nardos, det här kommer behöva vara vår lilla hemlis. Jag ville bara kika in och se hur du har det. När du kommer ut nu så har du bara viktat dig som vanligt. Okej. Okej? Ha det så bra, Malin! Ja, detsamma! Hej! Hej! Underbara är ju bara förnamnet. Nardo sa ju precis att Simon får en att skratta. Ja. Och jag vet ju, Curse, att du har ju någonting som du vill kika lite närmare på, eller hur? Jag vill inte titta på det egentligen. Men vi måste visa det. Vi har ju ett partytrick som heter duga. Som heter duga, eller hur? Kissbomben, eller? Ja, och den ska vi ta och titta på. Aj, jag är så nyfiken. Det är svårt, då. Det är svårt, då.
Alltså, jo. Såhär, det älskar Simon första dagen. Alltså, det här är det första du gör. Ja. Det här är alltså dag ett. Timmar in. Va? Va? Vad är vi fan? Jag trodde du var stor. Oh, vänta. Vad det ser ut som. Åh, gud. Nej, det är två. Man måste inte kolla upp oss när man är i vikten. Kolla Malin, hon bara... Ja, hon bara tappat ut den. Kolla min min. Jag bara, vad fan gör han? Gå och kolla ut. Jag bara... Han drar den där med dig. Steffi ser också jättelång ut. Riktigt tess. Jag skulle aldrig använda så här om jag raggar på någon så här, vet vad jag kan. Simon. Men får du verkligen ligga om det här? Det här är ett finande koncept. Jag skulle vilja säga så här. Simon, you ain't got nothing on me. Nej. Okej, okej. Mycket mer mjölk jag hade när jag ammade. Det där är inte partytricken. Alltså, än så länge får Simon rätta sig lite. Kvinnor har bättre partytricken. Mycket mjölk och tuttare med han någonsin. Men du, Kirsten, var det bara bröstmjölk och tjo-tjim under hela kvällen igår? Nej, det var det inte. Nej. Det får jag verkligen säga. Vi fick ju ändå lära känna vissa deltagare lite djupare också. Mm. Till exempel Louis pratade lite deppigt om kärlek. Deppigt? Ja, jag tycker det var lite deppigt. Ja, men vi får kolla och se vad ni tycker. Nej, det... Vi kikar på det så gott. Kärleken! Ja. Kärleken! Om man får inflika, jag tror att det är så här. Kan det vara så? Ja. Ska jag knappa på? Kommer ni gå? Vänta. Ja! Kärlek är fantastiskt. Ja, fantastiskt. Men kärlek är ett alltså det är ett maktspel. Vet du det? Ja. Hur är det ett maktspel? Jag älskar dig. Du älskar dig. Nej, det innebär att du har makt över mig. Jag minns det här. Vi älskar varandra, men jag bor hos dig. Det innebär att du har makt över mig. Vi hittar en gemensam pelare, till exempel, vi får ett barn ihop. Det älskar barnet. Men, nu är det den som bestämmer. Vi kommer bara att följa efter. Det är ett maktspel. Det är väldigt få personer som hittar det här. Men gud, Louis. Och balansen, eller? Precis. Så fundera på det lite. Ja, ah, just det, jag minns det här som igår. Jag vill, ja, det har ju baserats på något sad i hans liv, obviously. Ja, det känns ju inte som att hans liksom, erfarenhet av kärleken är blomstrande och rosa. Nej. Det vill jag inte. Nej, men verkligen inte. Men att Simon kommer in i bakgrunden som en clown. Och han har rakt in i ett sånt här. Typiskt Simon. Classic. Simon. Tänk ifall han hade haft lite bröstmjölk på sig. Jag vet inte. Nej, det hade bara blivit. Just på temat med kärlek så ska vi ju faktiskt snart snacka lite mer om det. För det finns ju och det pågår en bromance i Husbyn. Oh, just det. Oh, hon. Oh. Nu har vi halva avsnittet kvar då. Vill du ha vi halva avsnittet? Alltså, jag vill nästan gråta. Jag vill inte ja, det är så. Det är så länge sedan. Jag vill inte att det här tar slut. Det är ju faktiskt inte bara deltagarna inne i huset vi ska fokusera på idag. Utan även killarna vi har i husbilen, Bonne och Jesper. Hur länge de ska bo där inne? Det tänkte jag säga riktigt än. Men vill ni lära känna de två lite bättre ska ni gå in på TV4 Play. För där ligger båda killarnas deltagarprestationer uppe. Yep. Jag kikar på dem och förstår vad det är för killar man vill göra med. Och när vi lämnade er igår så satt ju Bonne ensam i husbilen. Men jag kan säga att det blir något jag tror inte vem, jag är inte som är. Oh my god. Ja. Oh my god. Är det Jesper? Ja. Det är Jesper Fröjd. Ja, tjena. Du är... Jag älskar dig! Du, vet du vad? Nej. Jag har beställt en memory. Ja, du? Ja! Vad heter du förresten? Pontus. Tjena Pontus. Åh, gulligt Anna. Jag älskar dig, bro! Jag älskar dig, bro! Åh. Alltså, Pontus. Kom på den banan var. Hej, Spengen. Nej,
grattis! Jättebra! Nu får jag väl fråga dig lite saker. Fina pommes. Jag fyllde 30, sa du. Alltså, bra. Jag fyllde 30 i sommar. Jag fick en memo av dig. Det är det bästa jag sett i mitt liv. Vad sa alltså, det är så här. Den här skärmen är svart nu. Mm. Den lyser bara när de springer i något jävla ekorrum. Det är typ så här, ju mer de springer, desto snabbare får vi komma in i huset. Ja. Det lär ju ta hela säsongen. Om jag är där, ja. Vad har du för sexmatta? Jag önskar allt. Ta fulla bebyt. Gillar du Panda eller Panda? Ja, fett. Ja, jag gillar så Panda. Speciellt hans nya. Så, gillar du så mycket bättre? Yeah. Yeah. Du, bro, smakar den här skiten. Jag börjar palla till att lyssna. Bro. Alltså, bro, håll med. Jag håller inte. Jag har inte sett det. Jag har inte sett det. Malin sa det i... Då sa det så bara, när de springer i ekohjulet, då får ni se dem. Nå tror ni en. Men alltså, tänk ändå att man får möta någon som kanske är något av ens idol. Mm. Och så blir man starstruck sådär. Men för att bli så starstruck så skulle du behöva vara Paris Hilton eller någon. För dig alltså? Ja, absolut. Ja. Det är den reaktionen här. Man kan inte fatta. Nej, men kan du sätta dig in i känslan då? Du sitter i en husbil, in kliver Paris och ni ska bo där. Nej, jag hade gråtit. Ja, det är liksom, otroligt roligt var det verkligen. Ja, men det var så rakt och också så rent. Han blev verkligen golvad av att det var Jesper. Otroligt kul. Och vi ska inte tro att den här kärleken som började spira här la sig. Vi ska nu ta och titta på killarnas första dygn och här startades det ljudmusik. Jag trodde aldrig på de här när de sa att de inte kände varandra. Jag tror inte de kommer springa när jag ljudet. Aldrig i livet. De har gått och lagt sig för länge sedan. Vi kommer vara här i din vecka till. De har haft världens festa i min kväll. Som vi har missat. Mm. Ja, men jag har trevligt. Ja, gud ja, Jeppe. Du ska vara alltså, gud, ja. Att vara här med dig. Det här blev 1000 gånger bättre än någonsin hade kunnat tro. Alltså. Jag känner mig lugn med dig. Jag känner mig faktiskt trygg med dig. Ja, det är jag. Känns som en människa som har hittat mycket. Ja. Obekväm! Mentor. Det får du väldigt gärna vara alltså. Alltid vill jag vara din mentor på det. Ja, det får du. Jag ska vara din mentor hela. Det är dead or alive! Ja, det är dead or alive. Ja. Pony, ge mig, kom in och somna eller? Du får inte vara den finaste. Men bara vara själv, du kommer där inne så att det kommer att gå lugnt på det. Det är samma bro. Det är samma bro. Oh, hur gulliga är de här killarna? Godnattkramen, jag dör. Det är sjukt gulligt. Glädjen i deras ögon, glädjen i ponnens ögon om att vara där med Jesper. Glädjen i Jespers ögon, han får vara någons mentor. Ja, verkligen. Och han fick ju massa komplimanger. Jag bara överröstes. Underbart ju. Jag visste att de två redan från början skulle... Är det så? Ja, vad härligt. Jag träffade på det, bara... Men hörni, jag tycker faktiskt att vi ska kolla in hur de har det i husbilen. Ja, vi snackar med dem. Ja, det tycker jag. Ja, vi ser om vi får kontakt. Ja, vi blir alltid lika pirrig för sånt här. Hallå, husbilen. Du, Ponne. Ja. När vi pratade igår och visade dig så det kommer komma in en kille som heter Jesper. Hade du kunnat ana hur bra det skulle bli? Ja, kolla, det är våra bilder tillbaka. Alltså, det här känns lite som så här Truman Show. Alltså, att det är liksom bara den sjukaste grejen. Att jag är en över huvudkaraktär här och ni ska bara driva med allting. De har bilder. Det där är typ en av de sjukaste människorna ni hade kunnat skicka in. Vad har du för relation till Jesper Fröjd? Alltså, jag har tittat på honom på tv och liksom... Alltså, jag beställt en memo av honom. Alltså, eller jag har inte gjort det, men jag fick det av min kompis Kasper. Han beställde så här och då, alltså... När jag träffade nu i sommar, så alltså... Det var meant to be, babe. Men vad var det för meddelande du fick då av Jesper på den här memoen? Det var något typ att han skulle sitta och bara typ ha någon middag med mig typ och låtsas som att han hade någon middag och typ bara
ja, nu fyller du av på mig och jag typ bara så säger jag svimmar typ när jag såg den. Ja, men, och tänk att det blev en sleepover. Du fick ju allt och lite tid, det är helt underbart. Men Jesper, hur känns det för dig att få höra att Ponne typ avgudar dig lite? Jag blev lite generad. Tänk att det kan dölja sig en sån Jesper Fröjd i bara det namnet Jesper. Jag visste ju bara såhär Jesper. Ja, visst. Och sen så bara den fejan bara, vänta Jesper Fröjd, din sinnessjuka. Men hörni killarna, hur känns det att bo i husby? Ja, vi har börjat så att vi har gjort de flesta lekar som går. Vi har kört frukto, kupo, koppo och Dead or Alive. Dead or Alive. Och 20 frågor. Yeah. Vi har inte gjort den. Fuck, marry, kill. Oj, har de gjort fuck, marry, kill? Kan man lite påstå redan nu att ni kanske blivit BFFs? Lite bästa kompisar. Det absolut, ja. Vi har redan fixat sådana här vänskapsband. Nej! Det var de vi hade. Alltså, smäll av. Har ni inte sett något på skärmen då? Har ni fått se någonting? Ja, vi ska ju se när de springer i det där jävla hjulet. Men det har de väl gjort typ 2 sekunder eller något som vi kom in med. Är ni besvikna över insatsen? Det är pinsamt. Ja, vi får nog skriva bättre. Alltså. Ja. Skäms. Vi har ju också fått höra lite att ni tycker om att sjunga. När ekorrhjulet vädrar igång. Vad sa du? Ni gillar ju att sjunga när ekorrhjulet vädrar igång. Ja, det gör vi. Så det har inte blivit så mycket sjunga på faktiskt. Och Ponny, jag vet ju att du har ju en kär ägodel. Ja. Vid namnet ukulele, va? Ja. Ja. Jo. Vad skulle du säga ifall jag säger att det finns en liten överraskning precis utanför husbilen? Nej, skulle du inte bry mig så mycket? Skulle du inte säga så här, nej men då går jag ut och hämtar den och kanske sjunger en liten låt? Ja, och det här med härlig vänskap. Alltså, ja, det tycker jag väl absolut. Du får inte rymma nu bara, du får bara hämta ukulelen. Ja, bara hämta ukulelen. Är det inte så på att du har en låt som handlar lite om vänskap? Jo. Ja, kan vi inte få höra den? Till Jesper. Ja. Jag ska se den. Jävla ostämma. Jag vet inte så kom på den går. Ja. Ja, vi är bäst, bästa kompisar. Det finns faktiskt ingen annan som är bättre än dig. Och ingen annan som vill spela frukt och hela natten med mig. Ja, vi är bäst, bästa kompisar. Det finns faktiskt ingen annan som är bättre än dig. Och ingen annan som vill dansa hela natten med mig. Hallå! Wow! La, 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 la. Jag vill aldrig att det tar slut! Ja, vi är bäst, bästa kompisar. Ja, det är så mysigt! Hey. Ja, vad mysigt. Hörrni killar, då har jag lite information till er också. För ni kommer att få flytta in till huset. Tids nog. Ja. Jag säger inte när. Men så här är det. Tittarna ska nu få ha en omröstning där de ska bestämma en av er som kommer att dela in lagen när ni väl kommer in i huset. Så då undrar jag Jesper, varför ska tittarna rösta på dig? För att det är en fröjd att jag får välja. Jag kunde ha anat att den skulle komma. Ponne, varför ska man rösta på att du ska dela in lagen? För att jag kommer dela in de sämsta lagen. Kanon, en husp så god som någon. Ja, men då så. Då säger vi väl tack och hej för nu. Ni är förtjusande. Ja, vi hörs snart igen. När jag sa att jag ville ha best friend moments. Vad sa du de är? Jag hade önskat mig mer. Ja, dag två också. Ja, otroligt. Men hörni, nu ska ni faktiskt gå in på C More eller på TV4 Play-appen och klicka vidare till Big Brother-världen. För där kan ni ju då rösta på vem av Ponne eller Jesper som då ska få dela upp laget. Gör det på en gång. Vi ska ta en kort paus när vi kommer tillbaka. Då ska du, Kirsty, få kommer du komma tillbaka i framtiden. Ja. Och så vill vi ju ta reda på vem snarkade mest i huset i natt. Oh my god, ja! Nej, vi kommer ihåg! Ah! Wow!
Vad roligt det här är! Ja, jag tyckte så synd om Louis fast han natt. Ja, så jag grät. Men du såg på dem live. Jag är Big Brother. Han kunde inte få igång sin mask. Det är deltagarnas första dygn i huset. Så mycket gott i det. Men de flesta av dem där inne då reagerade på när de kom in. Det fanns ett sovrum, men det fanns 8 sängplatser. Och de var 10 personer. Aj, aj, aj. Hemlösa, hemlösa. Jag vet inte om tanken är att vi ska sova i en... En hög här inne ikväll. Alltså Simon. Då springer jag. Ja, får vi se. Det är ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen så kan man ju krabba upp sig som en katt på den här. Men hörni, vi är 10 personer. Vi ska vara 12. Klockan är 11:30. Vad tror du om att 2 poppar in? Nej, vi ska inte vara där. På grund av men pandemin. Det kommer in 2 ekorrar, piff och puff. Antingen så har de blivit sjuka. Eller att de kanske sista minuten hoppade ut. Eller att de kanske... Joel ska alltid spekulera. Joel spekulerar. De kan ha corona. Men du är väg. Jag hoppas inte det blir bråk bara. Okej, nu har vi verkligen paxat hur folk ska sova, eller? Ja, jag tog den här sängen. Jaha, för jag och den, vad heter hon, Emily hade tagit den här sängen. Kommer du ihåg när vi hade paxat en säng? Nej. Ja, hon och Emily. Jag kan lägga mig i soffan också, faktiskt. Ja. Det här är bara för i natt, alltså jag kommer inte lägga mig där borta igen. Halloween. Jag lägger mig faktiskt här. Alltså jag dog. Hanna, jag har paxat den här sängen. Men vad var det du sa då? Är det fel av oss att vi ger vika? Eller vadå, det är ju jättebra. Att vadå? Att vi... Vadå? Så bara kommer man dressa med. Ja, jag bryr mig inte. Nej, jag bryr mig inte. Så länge jag får det rummet. Joel. Försökte du precis flytta? Jag vet inte. Hur så tar du den då? Va? Tog du min säng? Alltså, Cookie. Cookie, tog du min säng? Va? Va? Jag är min säng. Brev, Louis. Där. Ja, där var jag har kämpat i ekorrhjulet. Som belöning för vårt jobb så ska ni få extra sängplatser! Jävlar, går och lägger mig, men jag såg aldrig det här. Nej! Jag tycker om det. Alltså jag dog. Två stycken. Nej. Så går jag med händerna bakom ryggen. Va? Är de... Jag ska byta munstycke, vänta. Åh nej! Där kastar jag för. Vi kan bryta, vi kan förstöra den här. Vänta. Ja, ingenting händer. Jo, det här så här gör vi Afrika. Kommer jag där? Bom, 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 bom. Vi snackade om det igår. Jag är förvånad. Nej. Jag skojar inte. Ta fram pumpen. Lyssna, ibland hämtar madrassen på golvet sådär. Det är bara jävla gå och lägg dig. Jalla, gå och lägg dig. Ja, det verkade börja dåligt för Nardos, men hon har en kapp. Ja, hon slidade in i en säng, men sen så tycker jag det var lite gulligt att Joel bara, jag gillar luftmadrassen. Ja, precis. Det kommer bli mycket. Ja. Han är positiv. Ja, är positiv. Det var ju inte bara antalet sängplatser som väckte lite så reaktioner. Om det snackades i huset. Absolut. Oh my god, det är så här det ser ut. Åh, är det så här vi ser ut? Kolla, det är nu, ja, det är nu jag menar. Ja, men det säger man. Big Brother, kan ni släcka? Vi ser inget. Sänk belysningen. Sänk belysningen, snälla. Det låter som min snarkning det där, alltså. Oh my god, vad är det här de ser då? Vi ser ingenting, typ. Abasta. Tusen tack. Simon. Oh my god, vad tydligt det syns. Ja, skämtar du eller? Åh, oh, Jesus. Wow. Ja, alltså, allting syns. Jag sova under täcket typ. Är det Steph? Ja. Vi ser ingenting, storebror. Här, jag satt vaken och kollade. Är det Tess? Alltså jag dog, alltså detta var så kul. Varför släcker de inte ner helt för? Storebror, vi ser ingenting. Vem är det här? Oj, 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 det är Katti alltså som är den stora timmerstocken. Tror du, Kirsten, min första fråga blir, går det att blänga bort snarkningar? Kan jag ta ner ditt ben? Nej, det gör det inte. Va? Att kittla bort dem nu. Ja. Så om man slår någon, då börjar de snarka igen. Men om man konstant bara rör på dem lite, så stör de så man kan inte göra. Men tänk, man måste vara så nära om man ska kittlas. Liksom. Ja, man kanske inte vill gå fram och det blir lika störigt det. Blir det. Vad tror vi om det här? Det här är skitdåligt för Katti, va? Att hon snarkar så här mycket. Hon kommer inte bli poppis. Nej, och det kommer ju, folk är redan trötta.
Idag har folk redan varit trötta. Till och med Joel som är Mr. Positivity har varit väldigt så här. Jag är lite butter idag liksom. Mm. Så jag tror att det blir det en till natt av det här, då kommer de ju... Kommer de säga till, tror du? Ja, gud ja, det är redan på väg att de säger till. Mm. Oh, men det är också så svår grej att säga till dem, för vad ska hon göra? Ja. Det är inte som att Katarina säger någonting i natt. Då kör jag på. Det är inte liksom avsiktligt. Nej, men då kan ju kanske hon ligga. Det kan att hon ligga utanför. Istället för att hela klassrummet går ut ur klassen. Ah. Otroligt bra lösning. Mm. Du Kirsty, nu vill jag att vi liksom siar in i framtiden. Du ska få ha din egna lilla spåkula här. Ja, jag har ju tänkt på lite grejer då. Det första jag tänkte på är att Therese ganska snabbt tar över rollen som Joels caretaker. Så var det lite som att Joel och Nardos, de liksom vibbade och Nardos bestämde lite över Joel och tog honom under sina vingar. Men Therese tog över den rollen ganska snabbt och de satt och hade jättemycket samtal inför hela natten. Så låg de och gosade i sängen och jag får extrema sådana caretaker-vibbar av Therese. Men han kommer behöva det hela säsongen också. Han kommer hålla hårt i en sån kompis. Gud vad mysigt. Ja, det är lite roligt. Vi får se också hur det här kanske påverkar Nardos. Kanske känner hon sig lite utkonkurrerad. Ja, ah, jag tror att hon klarar sig. Jag tror att hon behöver inte det. Sen en annan grej som jag har tänkt på, som jag skrivit här då, det är att Simon kommer gå någon på nerverna. Alltså. Han är smjölken. Jag tror att den humaniserar honom. Men jag tror att han har ett litet behov av att hämta sig här. Det slutar. Ja, vi kikar lite på det kanske. Är du gapig? Är du bösig? Ja. Ja, det är gapig. Det är gapig. Nej, gapig. Alltså, på gapar. Skriker. Ja, man är högljudd. Alltså, inte gapig. Högljudd. Är du? Det är du väl? Du är lite gapig. Lite grann. Inte smått. Alltså, jag är högljudd. Ja. Ja, 100%. Tjugo, baslöst dåligt, jag vet. Mannen 100%. Ja. Om jag är gapig, jag är inte gapig. Jag är... Jag är eftertänksam. Jag är lite så här... Men jag är lite misstänksam också. Jag är typ... Alltså man hör när man dricker. Det här som man säger när man pratar på så här amerikanska advokatserier. Och säger man så här... Guilty until proven otherwise. Jag är typ tvärtom. Ja, you are guilty. Nej, innocent until proven otherwise. Jag tänker mer så här... Guilty until proven otherwise. Det är så. Fina men Lou. Men jag är lite såhär, jag är lite misstänksam. Det tar lång tid för mig att lita på folk. Mm. Så jävla då. Hur många har du tryckt i den nu? Mm. Jag tror den är från sidan. Man måste alltid variera. Det är det jag menar. Simon, jag var kär i dig. Han är under lupp, Simon. Alltså. Ja, han är verkligen under lupp. Men det låter också som att Therese har alla under lupp. Alltså, spännande att följa den här, se vem han går på nerverna. Och Joel, om vi går tillbaka till Joel, han förstår ju inte Emily överhuvudtaget. Han är skånska. Ja, det är skånska. Det är skånskan. Nej, alltså, som människor tror jag de vibbar. Men han förstår inte vad hon säger. Jag kan få lite känsla att vi bara ser början på Joels språkliga utvecklingskurva här. Jag tänker att han har precis lärt sig att heta Konskoga. Inte Kroga, eller vad han trodde. Jag tänker att han kommer kanske få lite förståelse för skånskan. Han lärde sig nyss gapig. Ja. Det kommer liksom hjälpa honom det här, för han är rar och han ställer frågor när han undrar. Ja. Jag tycker att han är på rätt spår ändå. Ja. Och sen tillbaka till Nardos då, som jag tänkt lite på. Just nu bossar hon ju ganska passivt, tycker jag. Att hon står, som när de har familjemöte, då står hon borta och gör disken, men hon skriker ändå sin input till deltagarna. Så hon bossar lite passivt. Det kommer inte hålla. Mm. Utan hon kommer snart gå över till att bossa på heltid. Och det kommer gå bra, Kirsty, helt rätt. Det här är vår första riktiga. Det kan det absolut. Men alltså, wow, vad vi har hunnit med mycket idag. Alla ska nästan inte så. Vi har ju snackat med Katarina, psykologen, och vi fick ju skönsång också under husbilen. Det var fint. Och vi har fått liksom bevittna den här bromansen mellan Jesper på det. Jag tycker det är helt, helt underbart. Och så har jag fått höra Katti snacka, bara en sån sak. Ja, det är inte klokt. Och det här är ju alltså bara dag nummer 2. Vi har ju bara börjat. Shit, alltså. Vi är tillbaka med ett nytt avsnitt här från studion redan imorgon kväll klockan 19. Men som ni vet så får vi ha en 20. Ja, det var fint. Jävlar vad fint. Ja,
Ja, ah, en gång till! Tredje avsnittet, tack! Avsnitt tre. Oj. Vi bingar bara alla avsnitt. Oh, jävla sjukt det där va? Det här var det sjukaste. Hur känns det? Det är så sjukt att man har sett detta live. Så. Det är så det här var sjukt. Att detta live. Ja. Jag ser var... asirriterande. Alltså jag syns. Och, vi, och veta alltså, att man ska in. Jag grät ju den dagen. Helt olika. Alltså, Emily. Louis. Bra, Louis han kunde inte få igång sin mass på den. Han såg den första veckan. För, oh. Inte för de ville inte tända. Så du vet, han fick inte igång sin mass. Nej, jag vet, det var jättejobbigt. Tack, ja. Alltså jag och min pappa, vi bara... Jag sa det till han dag två. Där, det är okej om det. Nu känner du. Hallå, what the fuck? Grejen är den, jag kollade uppåt. Man ska ju för fan kolla in i kameran i bikten. Gör du aldrig det? Vad kollar du? Jag kollar uppåt. Gör du alltid det? Nästan. Vad? En kamera. Uff, jävla start. Oh my god, vad sjukt. Oh my god, jag älskar jag där. Sjukt att de inte tog med. Sjukt att de inte tog med när du var en hund och hade toalettpapper runt halsen och när du styrde det. Men det är väl det är ju dagen efter. Dag tre. Ja. Vad sa de? Nej, det var på premiären. Premiären. Ja, det var premiär. Det var därför jag tänkte wow, han är verkligen störd i huvudet. Men det här var oh, jävla alltså men de inte så här var det avsnitt förra året. Det ser ut som en astool. Nej. Hur gör du det? Vi hade så bara Johnny Bravo. Och så det är ju mest Johnny Bravo. Nej men alltså som ja, jag tror de skulle ta ett avsnitt utan studion. Ja, vi hade ju så bara. Duschbag. Duschbag. Men det är nytt. Och jag känns som en drama queen typ. Va? Gör du? Va? Nej. Nej. Gör du? En drama queen du? Nej. Varför ser du bo? Jag kunde inte ens såg jag bodde. Shit vad de kommenterar. Det ska vara i min jacka. Vi ser. Eller i Mergen. Jag gav dörren. Så där, förstår du att det där är varje dag i 100 dagar. Har du sett deras eftersnack? När de kommer, har du sett när de snackar och så? Det gick väldigt fort. Ja, åh vad sjukt det där var. Wow. Allt är perfekt. Och det sjuka är att allt det här har hänt här. Det är här. Hur mycket jag släppte. Vi kom in där. Alltså jag var så full. Jag kommer inte ihåg någonting alltså. Efter. What the fuck. Kan vi få alkohol nu? Inte någonting. Shit. Alkohol. Du tror att jag har koll på alla grejer. Jag vet ju vad allting är. Man vet den. Men fan, vad kan man se din lägenhet? Ja. Helt underbart ju. Tyckte du det? Jättegosigt. Det rätter jag sa om växterna. Alltså du är en sån här växtmänniska. Kort då. Ja men det är ju bara för att tänka. Jag ligger inte bra men det är så rörigt. Vi gör det så fint. Vi ska fortsätta med det. Alltså, ja, det är så roligt. Jag vill se när alla här. Kommer och det är... Alltså nu kommer jag att lämna det här i ett hus. Jag har inte tänkt på det innan. Alltså, bara för att man fick se vad för dina katter. Jag var inte där. De var hem utan någon antagligen. De var ute. Var det trevligt med Kirsty? Vad pratar ni om? Det får du berätta för att vi har sett det. Vad var det? Vi har ju sett det så då vet vi att det har hänt så då får du berätta. Mm. En rolig grej som jag tänkte var nej, nej, nej. Men så där var det. När jag öppnade garderoben hade jag längst ner en låda där också. Mm. Och i den lådan så hade jag en hjärtbox, en röd hjärtformad box. Med massa lappar. Så när jag var inne i karantänen i hotellrummet. Så hade en av mina bästa kompisar, Bianca, skrivit att alltså, varje dag var det 5 eller 10 lappar. Skulle jag läsa typ, lyssna på den här låten, glöm inte bort hur fin du är. Alltså massa fina lappar. Men jag visste inte om det för att jag fick inte öppna den här lådan förrän jag kom till hotellet. Och jag hade ju fått den här lådan och ni vet ju också hur hon är liksom. Så den här lådan, jag bara, öppna inte, öppna inte, öppna inte, öppna inte. Och hon bara tar upp den och bara lyfter på locket och jag bara no, no, no. Och du vet, kameran upptryckt i mitt face. Jag bara, hoppas det inte står typ. Ja men alltså vad som helst, jag visste ju inte vad det stod. Du skulle ha sagt att det där är något jag skulle läsa då. Ja men det gjorde jag ju, men hon tyckte det bara var kul att jag sa ja, öppna. Ta honom och så öppna hon och så stod det typ, jag kommer verkligen inte ihåg vad det var. Så jävla roligt. Ja. Shit, ordning i skafferiet, ordning i garderoben. Och det var jävla... Ja men jag hade ju en roomie så hon hade ju tagit och... Bella så passade alla mina alltså katterna. Har du ändrat på allt i skafferiet och flyttat och grejer? Jag bara öppnar jag bara, här ska det inte vara. Den här ska det inte vara. Det är fel, fel, fel. Jag har liksom torrvare, pasta, mjöl, bak, burkar, så här, krossade tomater, puréer, grönsaks. Alltså allt är så här. Jävlar. Så jävla kul att det första jag gör är dammsugen när jag kommer in. Hon vet ju. Wow, det var ett avsnitt utan studion. Bra. Två veckorna vår relation har sett ut. Som 2 5-åringar som springer runt och jagar varandra. Två första veckorna då eller nu?
De två första veckorna i början. Men det minns jag inte. Ska jag då? Var det? Ja. Det var som Piff och Puff ju. Oh my God, det var så kul det de sa om Skåne direkt igen. Mm. Jag hoppas de vi fattar fortfarande inte, va? Nej. Och, nej, det var det. Vilket nu säger att jag är relativt kommit upp till en nivå där jag kan fatta det. Men det är inte sant alls. Jag gör ju. Men så här, jag hoppas de visar oss exempel på ja. När du ja, det vill sa saker jag inte fattar. Mm. Så sjukt. Oh smink, jag vill inte förstå din skjorta. Wow, vi är så bra vänner. Alltså vi är så bra vänner. Low key, high key. Middle bitch, low bitch, high key bitch. Jag vet inte allt. Oh my god. Att jag försökte styra dig. Alltså du är så söt. Vad sa Kirsty? Hon bara, jag känner att när, vad sa hon? De testa test. Att du, hon var min caregiver. Ja, att och ni gick, och sen att jag kanske började tappa dig någonting. Mm. Och sen också. Nej, jag tänkte ja, eller jag tänkte inte heller på så man tänker ja. Inte på sånt. Men det var mer vi, att man alltså så här, man försöker styra vad var det styra någon nej, eller bla. Caregiver. Att jag att hon var min caregiver. Men jag var inte din caregiver. Det som var caregiver. Ja, att hon försvarade mig att hon kom Kirsten sa att hon sen tror att Tess kommer bli den typ. Nej, att jo att hon blev det, att ni går och sätter er och pratar i sängen. Mm. Och att jag tappar jag kontrollen och bla bla. Du bossar över mig. Bara, men det var ju för att som den här Kristina sa att du var ju som min trygghet. Mm. Det var sjukt det hon sa. Alltså det hon spekulerar så att två kommer in och känner en trygghet. Hon är psykolog. Hon är psykolog. Ja, vad sa att hon var med illa hur hon tänker djupt. Alltså oh my god, jag tror ni helt ärligt, jag blir nej, shit alltså. Mm. Tror ni man nej. Shit, jag var... Tror du man... Jag vill inte få en sån negativitet i mina tankar heller. Men tror ni jag är så pass positiv nu som jag är då? Mm. Tror du jag har blivit mer negativ? Nej. Lova. Mm. För jag blir så här, var det där jag var jag så positiv? För att som de säger att det var, jag blir så här... Har blivit... Jag tror du har mycket psyko... bitter. Jag tror... I loops igen. Ah. Tänk på det. Ah. Släpp det. Släpp det, okej. Ja, skitsamma. Det var det och sen... Nu blir jag så här, jag fattar nu varför folk faktiskt inte tyckte om mig. Du skulle ändå inte säga sanningen om jag fast var... nej, det är jag så. Jag skulle inte göra det. Jag som tittar hemma i soffan, jag gillar det så. Så det måste ha varit längre in under veckan i så fall. När jag bråkade med Tess, när det var bråk. Bråkade du med Tess? Ja, typ här. Du vet, under den här leken någonting. Alltså det jag tyckte var konstigt var att... För mig så sa inte Tess så mycket. Alltså jag märkte inte att hon tog plats. Och sen så... Syntes hon så mycket ändå? Det var faktiskt sjukt. Och även när var det? Och sen med mig och Pontus säkert dagen efter blev vi kaosat, du vet. Jaså. Exploderade. Varför det? Kommer du ihåg när jag spräckte den, eller när han sprängde min ballong? Och jag hade hållit in så mycket. Ja, var det dagen efter? Det var dagen efter. Nej, det var inte dagen efter. Ballongerna var inte dagen efter vi kommit in. Nej. Vilka två, tre? Ja. Dag tre. Vadå, vad var dag tre? Nej, men det blev dag tre ju. Med ballongerna, nej. Ja, jo. Nej. Jo, de fick komma in dag tre på kvällen. Ja, men ballongerna var inte dag tre. Jo. Nej, det var någon vecka senare. Nej, just det var ju för fan senare. Men det var ändå ganska... Vad tyckte du om avsnittet? Men Emily, det var för... Ja, skojar inte. Det var verkligen det, ja. Nej, jag tror det var andra veckan. Marshmallow-grejerna och det var andra veckan. Alltså... Mm, ja. Jag vet inte... Ja, det var... Ja. Men det är sjukt att kolla på tv. Mm. Att en tv funkar. Det var kort avsnitt, det gick så himla fort. Ja. Det var inte mycket som var med. Nej. Du var knappt med alls. Jag var inte alls med. Bara min stockholmska dialekt som var. Den var jättedålig. Den var ju jättedålig. Vad var det du sa? Jag vet inte. Jag heter Emily. Nej, men. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Shit alltså. Nej, men jag var så full. När jag satt här, jag kommer inte ens ihåg att jag satt och snackade med Sina. Vad skönt att man fick se Judith hur hon bor. Så kul att alltså, få se. Alltså ni ska se min. Jag sa så här. Så tar jag fram kläder ur garderoben. Så tar jag först fram en jacka. Så jag sa. Den här har jag på mig när jag vill haffa killar. Den är röd, då är jag eller så här, då är jag villig och vad heter det, kan gå hem med en söt pojke. Och sen tar jag fram den här. Den här kvällen, då är jag inte så sugen, då är jag ute med tjejerna bara, då skiter jag i killarna. Eller någonting. Gjorde du det med flit eller var det bara så? Alltså det var ju...
ironiskt. Det var ju ironiskt. Men det var ändå, det ligger alltid någon sanning i någonting. Ja, fast det var ju liksom. Men jag tror du säger det jätteroligt. Så att den här, alltså jag tror du säger spontant. Ja, det var ju verkligen inte. Nej, men hon fattade att det var ett projekt. Men det var kul sagt. Jag trodde faktiskt att man skulle se nu hur alla bodde. Ja, när de visade ljud i. Sjukt. Ja, det var kul. Åh, gud. Man fattar ju nog varför folk sitter och kollar på live den här tiden. För det var inte mycket material alltså. Nej. Nu fattar man varför folk sitter och kollar hela tiden. Det är därför de gör så. För att det, var inte det är fler material. Som ska köpa live. Det var inte så mycket material. Nej. Alltså absolut ingenting. Alltså saken är, det var ju därför jag var rädd att jag skulle åka ut första veckan. För att jag hade inte visat någonting. Jo, men första veckan var faktiskt... Fast man får se en introduktionsvideo. Man får ju se... Introduktionsvideo, man får se din lägenhet, man får följa dig där. Första veckan. Visar de allas lägenheter i första avsnittet? Jag tror inte det. De visar ju inte, vi såg ju första avsnittet. Det, det har ju en del att göra med vem du är som person. Att de, för då de inte säger, hej jag heter Joel, hej jag heter Kirsty. Den kan ju inte komma typ andra och tredje veckan. Det är jättekonstigt. Men tänk då, för när du såg mig jättemycket i första avsnittet. Hur kändes det att vara med på tv då? Eller hände löst. Jag trodde inte att jag skulle komma så mycket, men jag bara... veckan också. Som jag tror att hur de andra dagarna var. Ja, de jämnar ju ut. Det var så himla söt. Iron, jag går och lägger mig här. Ja, så la hon sig i den sängen en dag. Ja, det var så jävla alltså, jag tror att det är... Jag ser på mina släktingar, vi har madrasser överallt. Jalla, sov. Jag har paxat den här sängen. Nej, men jag har paxat den här sängen. Jag tror det är klippt. Fast, det är klippt för att... Jag somnade faktiskt. Den natten sov jag på golvet. Ja, så att det där var från andra natten och sen så klippte de ihop andra natten. De klippte bara ihop. Så det är inte sant. Men annars, det stämmer inte. Nej, vi sov. Om det där var första, det de visade, då har de klippt. Och då hade Judith väckt och bara, hej, du ska sova på andra. Klipper de mycket? Oh my god, då klipper de mycket att det ser ut som vet, att jag gjorde så mycket scener och sen att jag hamnade i den sängen. Ja, det är för- och nackdelar liksom att de klipper. Och sen bara, vi är hemlösa. Vi var ju för fan, alla våra grejer var här. Jag och du, jag blev nästan sjuk. För att alltså, nästan inget täcke. Nej, vi hade bara filtar. Vi hade Emily, ut med det. Nej, med dig och Ponne. Ni får säga det sen. Jag trodde det var där folk hatade mig. Alltså, jag tappade det första veckan. Hatade dig? Ja, att jag började bråka med, eller att jag bråkade med Pontus. Men det var andra veckan. Det var med Tessan också. Alltså, jag tappade mig själv här inne. Var du bråkade med Pontus för? Om den här med ballongen. Ballongen, men det var andra veckan. Vad var det med ballongen? Jag vet inte. Ballongen, vi skulle vinna 15 000 och så hade vi den bakom oss och sen så var det massa så här, så Pontus gick och satte sig där och sen så bråkades det. Just det. Ja. Körde ni en tävling om 15 000? Ja.